Hur många gånger har man inte varit med om att man missat en trade? Man har suttit och tittat på aktien under en lång tid. Men när utbrottet väl kommer så nitar man. Man hade inga kurslarm. Man hade ingen plan för när man skulle hoppa in. Och det är det vi ska ta tag i här idag. Vi ska titta på hur man inte missar sina trades. Och det här finns ju många olika sätt att göra på. Man kan sitta och bevaka dem väldigt noga. Man kan sätta upp kurslarm via Avanza till exempel. Man kan vara med i grupper eller vad man nu vill vara liksom sådär. Men det mest effektiva sättet som jag skulle vilja påstå, och det jag själv använder mig av, är då TradingView. Och jag tänkte visa här exakt hur man sätter upp sina kurslarm och hur man kan göra på ett effektivt sätt. Om vi börjar med någon aktie här, vi tar någonting random här. Vi tar Tesla. Tesla är alltid populär, alltid kul att titta på. Och till skillnad då från Avanza, då sätter du ett kurslarm exempelvis då, när kursen når $800, när den når $600 eller vad du nu vill. Men om du då kör med TradingView så kan du ta det här många steg vidare. Och det är väl det som jag tycker är så pass effektivt med det. Vi ska Tesla här upp i förhanden. Men exempelvis då, om vi skulle vilja plocka Tesla och vi skulle vilja plocka Tesla när den är på den här trendlinjen som jag ritat upp här. Eller exempelvis på något annat ställe. Men jag ska visa här hur det går till. Då klickar vi på trendlinjen. Vi högerklickar. Vi trycker lägg till alarm på trendlinjen. Och då så har du några olika alternativ här. Vi kanske vill ha till exempel att aktiekursen korsar ner. Som vi har här. Vi korsar upp. Eller bara korsa, då får vi då alltså att den, när den touchar linjen, då får vi ett larm till oss. Och här kan vi välja notifiering via app, till exempel det är det som jag kör med. Och jag har också en pop-up här eftersom jag sitter mycket vid datorn och vid TradingView när jag är igång och tradar på börsen. Och då får jag en liten pop-up här. Och skulle jag inte vara vid datorn, då får jag då en notifiering via appen. Och appen kan man ladda ner i, ja, där man laddar ner appar i Playbutiken och så vidare. Och då får du en note när då aktien når ditt satta larm. Och skapar vi det så har vi då byggt in att när trendlinjen blir träffad av aktiekursen. Och då får man tänka också, har vi till exempel dragit trenden så här, så är ju då det här ett larm som skulle kunna vara potentiellt aktivt för lång tid. Alltså skulle vi kunna träffa, vi säger att Tesla, om vi ritar upp den här va. Vi ritar upp den hela vägen. Och vi säger att Tesla rör sig lite så här, den rör sig lite så här, den rör sig lite så. Men förr eller senare så kommer den ner och touchar trendlinjen, då får du ett larm då. Och det här gör ju då att man kan ha väldigt många olika aktier som man har span på och som man är intresserad av, som man har gjort sin analys på, men man bara sitter och väntar in det rätta tillfället, till exempel om det larmet kommer. Vi ska hoppa in på någonting annat bara för att titta. Vi kan hoppa in på, vi säger Apple. Och det jag gillar med det här, det är ju då att på Avanza kan vi till exempel sätta ett kurslarm här. Vi kan sätta ett kurslarm här. Men här med hjälp av TradingView så kan vi använda det på väldigt, väldigt många olika sätt. Låt mig ta ett annat exempel. Vi kan ta fram glidande medelvärde. Och vi anser att Apple är köpvärd om den skulle nå MA200. Så vi knappar in MA200 här. Och vad kan vi göra då? Jo, då högerklickar vi, lägg till larm på MA200. Så det här är mycket mer avancerat än vad man kan göra på Avanza, eftersom man bara kan sätta efter kurs där. Och här då så väljer vi hur länge vi vill att larmen ska vara aktivt. Vi kör till 27 februari. Och notifiering på appen, visa pop-up. Och här kan man också ha att skicka e-post till exempel, om man nu vill ha det. Som ni ser här så kan ni också välja flera olika varianter när ni vill att larmet ska gå igång. Jag har oftast korsar. För då får man ju då både upp och ner. Och det jag är mest intresserad av är ju då när Apple faktiskt är nära MA200. Och
Ja, man kanske vill köpa på olika fibbnivåer exempelvis, och då kan man måla upp först sina fibbar då. Och vi säger då att jag har målat ut den så här på Amazon. Och det jag vill göra, det är att köpa på fib 0382. Och vad gör jag då? Jo, jag kan smacka ut exempelvis en horisontell stråle här på fib 0382, sådär. Och så ser vi då att den här fortsätter ju långt bort, så vi skulle kunna få en träff långt bort i tiden också om vi nu vill ha det. Sen kör vi samma sak igen då. Lägg till larm på horisontell stråle. Amazon korsar horisontell stråle och vi får en notifiering via appen och vi trycker på skapa. Då har vi då riggat upp larm på en viss fibnivå. Och ett annat exempel på kurslarm som jag själv har använt mig en del av, det är ju då att använda sig av en indikator. Om vi tittar till exempel på RSI som jag själv gärna använder, eller som jag alltid använder i min trading. Och vi säger att jag skulle vilja plocka in Evo på RSI, eller jag vill i alla fall få ett larm när den når 60-nivån. Då kan vi då högerklicka på RSI och vi skriver in det värde vi vill ha. Om vi har kommit fram till att Evo ofta vänder på 60-nivån i RSI, då kanske vi vill ha en notification, för det kanske är någon lite extra intressant. Vi kanske vill köpa in en position, vi kanske bara vill bevaka hur RSI rör sig runt det här området. Och då kan vi göra precis samma sak där. Vi högerklickar, vi knappar in vårt värde här. Och här kan du ju finlira hur mycket du vill, precis som du kan med de andra kurslarmen då. Vi säger att 60,3 har du kommit fram till att det är optimala nivån där du vill kliva in i Evolution Gaming baserat på RSI. Och då skapar du helt enkelt larmet. Och larmet hamnar då precis som med de andra larmen här. Relative Strength Index på Evo i dagsgrafen. Och var noga här med när ni ploppar runt bland en timme, fyra timmar och så kommer det spela roll för era kurslarm. Exempelvis så ser vi då att vi har inget kurslarm aktivt här på Evo nu i fyra timmars grafen. Utan det ligger inne på dagsgrafen, så knappar vi tillbaks där så ser vi då att vårt kurslarm är där. Så här sätter man då upp larm. Och det är det här jag använder mig av, och jag har väldigt många larm igång samtidigt. Och det här möjliggör ju att jag behöver inte sitta liksom varje dag och titta på en aktie om den bryter ut, eller sätta upp ett larm som jag bara sitter och väntar på. Utan jag kan ha liksom suttit en dag, så kanske jag tittar på 10 olika bolag och jag tycker de här 10 bolagen är intressanta vid vissa nivåer. Och då får jag då en pop-up dels här på datorn, och jag får det även på min telefon. Så på så vis så missar jag inga trades. Visst, man kan missa dem ändå. Men det är så tråkigt när man missar sina trades. Speciellt när man har suttit och tittat på aktien och man tänker så här, vet, fan att jag missade när det kommit utbrott. Jag visste ju om att det skulle kunna komma här framöver, men jag missade för att jag inte hade några kurslarm. Och då är det här ett väldigt effektivt sätt att göra. När du har satt upp dina kurslarm så hamnar de här. Och beroende på vilken tjänst du väljer att använda på TradingView, det finns några olika Premium, Pro och så vidare, så kommer du kunna ha olika många kurslarm. Men de hamnar i alla fall här, så då har du alla dina kurslarm, så kan man gå in och kolla igenom dem. Jag tänkte ta två exempel här på bolag som jag själv har haft kurslarm på och då som plingade till igår. Ja, båda plingade till igår. Och det var liksom aktier som jag inte ens hade i mitt huvud, som jag inte ens tänkte på, men båda visade sig vara bra. Första är då Generic. Och det här är ett svenskt bolag. Jag hade tittat på dem för länge sedan, vi ser här. Och kurslarmet som satt på den här trendlinjen. Och den var ju endast baserad på när aktien korsar upp, då är jag intresserad av aktien. Och den korsade upp precis vid öppningen igår. Och då klev jag då in i den här traden. Och aktien gick upp nästan 8% igår. Och jag har väl targets upp mot den här nivån till att börja med, och sen så får vi se vart den tar sig. Ett annat exempel är Neonode, som också hade en väldigt fin dag igår, och den här blev också räddad av mitt kurslarm på den här trendlinjen då. Och den bröt ut, steg 15,37% igår. Det här är en aktie som jag äger på lång sikt, så det är ingenting som jag hoppar in i en trade i. Men hade jag varit intresserad av en trade så hade jag fått mitt larm redan här. Och hade ju på så vis, om jag hade köpt på utbrottet, så hade jag ju faktiskt gjort en 11% bara igår. Väldigt effektivt då att använda de här. Och jag tänker att vi ska gå igenom lite snabbt vad de olika subscriptions, alltså Pro och Premium, ger dig.
och vad du kanske behöver för att kunna anpassa tradingen efter din förmåga, eller vad man ska säga. Yes! Och här har vi då de olika paketen. Det är Basic, Pro, Pro Plus och Premium. Basic, det är gratisversionen och den är ganska begränsad, ska jag säga. Det funkar till viss del om man är helt ny så där, men annars skulle jag rekommendera Pro. Det är den jag själv har kört under längst tid. Just nu så håller jag på att lära lite med Premium och känner på den. $155 per år landar Pro in på, och jag skulle vilja påstå att Pro räcker gott och väl. Beroende på vilken nivå man är på eller hur mycket indikatorer som man vill använda sig av. Men vi ser att det skiljer sig en del. Till exempel på Pro så kan du ha max 5 indikatorer per chart. 10 på Pro Plus. På Premium kan du ha 25 stycken. Och jag själv gillar att hålla ganska enkelt. Och jag gillar inte att ha för mycket indikatorer igång samtidigt. Och om vi tittar på kurslarmen då, eftersom det är det som videon handlar om. Så har vi då 10 stycken server alerts som Pro erbjuder. Och Pro Plus så har vi 30 och 400 på Premium, och jag vet inte om man någonsin kommer komma upp till 400 alarm igång samtidigt faktiskt, men jag skulle vilja påstå att 10 räcker gott och väl. Dels för att när du väl får ett larm så ja, tar du bort det och du lägger in ett nytt på någon annan aktie exempelvis. Och för egen del så har jag väl kanske inte mer än 10 aktier oftast som jag är intresserad av, utan man ska ju försöka begränsa ner det lite och bli lite kompis med de aktier man håller på med. Så min rekommendation är ju, om man är sugen på TradingView då, att börja med Pro, Pro-paketet. Och känner man att man behöver någonting mer så tycker jag man ska uppgradera efteråt då. Om man är intresserad som sagt så har jag en länk här nere i beskrivningen där ni kommer in för att skapa ett Pro-konto. Och det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni lärde er någonting och att några kommer få mycket användning av det här i sin trading.